Det beror på hur man blir hjärntvättad helt enkelt. Okej. Hjärntvättad, Rashid Musa, du är ordförande för Sveriges unga muslimer. Är det din bild av dem som vill ner och slåss? Nej, alltså vi hörde ju på inslaget i början vad deras ambitioner är att åka ner dit. Och det kan ju se väldigt olika ut och det vet inte jag egentligen. Men den större frågan är hur man ska, den här diskussionen kring terrorlagstiftning, om man ska utöka den terrorlagstiftning som finns ifall det kommer hindra ungdomar från att åka. Ja, jag ska alldeles snart gå vidare till det, men jag tänker just, hur ser din förståelse ut för dem? Det måste ju finnas bland dina medlemmar en del som har valt att åka. Förstår du deras val i så fall? Jag kan säga att inga från mina medlemmar har valt att åka till Syrien. Okay. Det handlar om ett väldigt fåtal ungdomar som har åkt. Det är 80 ungdomar och det bor 400 000 svenska muslimer i Sverige. Det är, absolut, i relationer, men att 80, man brukar räkna med ett större mörkertal ska jag säga. Jag vet att bara här från Göteborg har 50 åkt. Precis. 16 döda, 18 har kommit tillbaka. Ja. Hade det hänt, säger vi, i en grupp, ett litet samhälle där det, alltså var som helst, så hade man tyckt att det är väldigt många unga män som väljer att åka och slåss för en brutal terrororganisation och någonting som man kanske skulle vilja stoppa. Absolut, självklart är det ju många som har åkt och det är alltid tragiskt när unga människor åker till konfliktområdet och stupar när de är väl så pass unga. Och vi har sett att människor åker till konfliktområdet. Vi har sett hur människor åker till Ukraina till exempel för att slåss med fascister. Vi har sett hur folk tar värvningen i den israeliska försvarsmakten för att liksom utföra olika typer av brott mot palestinier. Och senast i Gaza-kriget så visste vi att det var många europeer som hade åkt dit för att ansluta sig till Israel. Så människor har ju åkt i alla tider till olika konfliktområden. Och det här är ju liksom inte så ovanligt att människor gör det. Men vi måste förstå att i slutändan så handlar det om terrorlagstiftningen som man menar... Men innan du kommer dit. Det där är ju en helt grotesk relativisering. Grotesk relativisering och jämföra den israeliska försvarsmakten med Islamiska staten eller för all del fascisterna nazisterna som har åkt till Ukraina. Varför är det det? Så här är det. Det är dags vi tar det här på allvar nu. När 80 pers minst har åkt från Sverige för att strida med grupper som är inspirerade av Al-Qaida, är Al-Qaida eller har Al-Qaidas ideologi. Det är inte vilka krigare som helst som deltar i reguljära strider primärt. Ett par stycken har begått självmordsdåd. I ett så dog 23 personer och 160 skadades. Ett annat har jag inga exakta siffror, men terrorgruppen själv skryter om 200 döda. Varje enskild individ kan begå en massaker på plats där nere. Det är krig mot etniska minoriteter, krig mot homosexuella och HBT-personer i allmänhet. Och den bilden har vi ju sett, men menar du att Rashid inte tar det på allvar? Nej, men om man jämför det med normal krigföring, så här är det. Det finns legitima sätt. Är det du gör? Jämför det? Nej, jag tror att skillnaden mellan mig och Per Gudmundsson är att jag ser det här som ett problem, precis som jag ser när människor åker till andra konfliktområden som ett problem. Men fördömer du dem? Fördömer du dem som åker ner till de här krigen? Kan jag få prata till punkt, tack? Men det som är viktigt att förstå här är att precis som de kan begå avskyvärda handlingar så kan likväl även personer inom israeliska försvarsmakten begå avskyvärda handlingar. Absolut, eller de här krigsbrott kan begås överallt. Precis. Men du kan ju, om vi tar just den här gruppen som vi pratar om nu då, du kan ju svara på Hanna Vigs fråga. Fördömer du detta? Fördömer ni det och arbetar ni för att de här pojkarna inte ska hamna i de här grupperna? Men fördömer du deras handlingar? Innan jag svarar på din fråga så måste du förstå att den här frågan är väldigt islamofobisk till att börja med. Varför du menar att jag i Sverige ska liksom, du kräver ansvar för mig i Sverige att ta avstånd från någon vad någon annan. Du arbetar med dessa unga pojkar, alltså du kommer ju i kontakt med dessa unga pojkar. Och därför så har ju du också ett ansvar, i och med att du är en förebild för dem, så har du också ett ansvar att tala om för dem att jag fördömer detta, det är inte ett bra agerande. Lyssna, jag fördömer all form av terrorism, oavsett om det handlar om ISIS eller om det handlar om Bashar al-Assads regim eller om det handlar om israeliska försvarsmakten. Jag fördömer även när västerländska liberala demokratier begår en terrorbrott. Så jag fördömer all form av terrorism. Men du fördömer att de pojkarna åker ner? All form av jag frågar bara om du fördömer de pojkarna som åker ner och talar om att det där är inte bra. Ja, men du har försökt ge ett svar där.